Hur stor är sannolikheten att Hugo här vinner två spelomgångar i rad? Han spelar på ett nummer på chokladhjulet. Och chokladhjulet har 20 stycken olika fält. Där ett av fälten ger vinst. Så så då skriver jag så här Sannolikheten för vinst och sen vinst. Det är då detsamma som han väljer ett av de här numren. Och så sen då... Eh, hur många gynnsamma utfall har han då för vinst? Ja, varje nummer förekommer en gång. Så antalet gynnsamma utfall det är ju då att den här visaren ska just peka på det nummer som Hugo har valt. Så det finns ett gynnsamt utfall. Och totalt så finns det 20 stycken olika sådana här fält som är numrerade från 1 till 20. Så Totalt antal, det är 20. Så det här är hur stor sannolikhet som han har att vinna när han snurrar det här hjulet en gång. Men han ska ju snurra två gånger och vinna båda gångerna. Så då tar man den sannolikheten och multiplicerar med nästa sannolikhet som också är en tjugondel. Och en tjugondel multiplicerat med en tjugondel blir 1 gånger 1 som är ett delat med 2 två 2 två, som blir 4 med 2 nollor där. Så 1 på 400. Så svar här sannolikheten är 1 på 400. Det här kan man skriva i procentform man vill eller decimalform. Så ett delat i 400, Det är sådär mycket. Så det betyder att vi kan skriva inom någon parentes här. Det här är då tre stycken nollor. Sen en tvåa och en femma. Med ett decimalkomma efter första. Så det blir 0,0025 om man skulle vilja skriva det istället för det här bråktalet. Eller så kan man skriva det här som flytta decimalkomma två steg. 0,25% det skulle man också kunna svara. Så antingen 1 på 400, 0,0025 eller 0,25%.